Hej, jag heter Anders Östergren och jobbar på Teknikföretagen. I den här sändningen ska ni få höra lite mer om revidering av EUs maskindirektiv. Varmt välkomna. EUs maskindirektiv reglerar alltså säkerheten för alla maskiner som sätts på EUs inre marknad. Och i maskindirektivet definierar man en maskin som en sammansatt enhet som har minst en rörlig del och som drivs av en eller flera energikällor. Det kan alltså vara en hjullastare, en pappersmaskin eller en svarv till exempel, som på de här bilderna visar. Varför är det här viktigt för teknikföretagen och antagligen viktigt för er som lyssnar? Jo, maskinindustrin är faktiskt en av Europas största industrigrenar med ett förädlingsvärde på 670 miljarder euro. Ungefär 6 700 miljarder kronor, lite mer. Maskindirektivet baseras på över 700 standarder, ska man vara medveten om, som industrin har tagit fram för att kunna uppfylla det här säkerheten. Och det finns dessutom en kostnadsfaktor i det här, i så mått att våra medlemmar och ni där ute, ni lägger ner en hel del pengar och resurser på att uppfylla de här kraven för att maskinerna ska vara säkra och ni ska få sälja dem. Och den kostnaden kan faktiskt uppgå till så mycket som 50% av era FoU-budgetar, om ni inte redan är medvetna om det. Innan vi går över till presentationen av själva maskindirektivet så skulle jag vilja teckna en bild av det regulativa landskapet som just nu är under rätt stor förändring, både teknologiskt och regulativt. Det är nämligen så att våra produkter håller på att förses med dels artificiell intelligens som byggs in i systemen, och de här systemen kommunicerar nu med omvärlden via tråd eller trådlöst eller via kabel. Olika sätt att kommunicera finns det. Och de här nya teknologierna, de är inte nya egentligen, men de är nya i regulativt sammanhang och de är till viss del nya i vissa industribranscher. De innebär en utmaning både för myndigheterna, för politikerna och för tillverkarna, hur man ska hantera det här. Till exempel innebär kommunikationen då via trådlöst eller internet att man har en väsentlig risk för att bli utsatt för olika typer av cyberattacker. Det finns alltså en cybersecurity-utmaning där. Och sen även AI då är någonting som många funderar över, kommer framtidens gruvmaskiner, gräsklippare, datorer, kommer de att så att säga fortsätta vara etiskt hanterbara på alla sätt och vis? Och hur kopplas AI ihop med, vad har det för inverkan på produktsäkerheten? Det här har även gjort då att de här frågorna kommer in i de direktiv och förordningar som är under översyn och som är aktuella för våra medlemmar. Det handlar om maskindirektivet, det handlar om lågspänningsdirektivet. EMC-direktivet om elektromagnetisk kompatibilitet är också ett som kan bli aktuellt. Och framför allt den pågående översynen av delegerade akter under radioutrustningsdirektivet som har med just specifikt med själva radiosändarna att göra och deras egenskaper. Och sen var det så också att när man släppte maskindirektivet den 21 april så släppte EU för första gången även den enda som finns nu och en ny reglering avseende AI, artificiell intelligens. Var ska gränserna gå för AI inom Europa kan man säga? Och sen maskindirektivet ska i sin tur tala om hur ska AI implementeras på ett säkert sätt i våra maskiner. Den sista bilden innan jag går över till maskindirektivet är den här som jag vill visa för er. Den är ett försök att illustrera byggstenarna i den inre marknaden primärt för varor. Den inre marknaden handlar ju om rörlighet för inte bara varor utan även tjänster, människor och kapital.
inom Europa. Och för att på något sätt ge en enkel bild av det här till folk som inte jobbar med frågan varje dag eller varje månad eller varje år, så har vi ritat den här bilden på teknikföretagen och för att försöka illustrera det hela. Och överst ligger en blå block som heter harmonisering, och det är grunden för hela funktionssättet hos den inre marknaden. Så att det ska ställas samma krav överallt inom den europeiska unionen. Annars så kan man råka ut för att lokala myndigheter börjar förbjuda produkter. Och den inre marknaden är ju idén att man ska kunna tillverka en pelletsbrännare någonstans i Värmland. Och sälja den sen fritt över hela Europa utan att möta några specifika landkrav. Och harmonisering uppnår man genom att fylla det med de här fyra röda rutorna. Det vill säga att de väsentliga kraven fastställs i lagstiftning av lagstiftarna. Industrin tar fram standarder som visar hur man uppfyller de här väsentliga kraven. Och tillverkarna gör en bedömning på egen hand av att deras produkt överensstämmer med lagkraven och standarderna. Och sedan till sist så kan man CE-märka sin produkt och intyga att man har granskat den och sett att den möter EUs krav. Och tar då över ansvaret som tillverkare för att man är laglydig. Och en viktig grundsten som är golvet, det är marknadskontrollen som utövas av de nationella myndigheterna som tar in och kontrollerar produkter att de uppfyller det som de säger att de gör genom att man har satt på ett CE-märke. Det var bakgrunden till inre marknaden. Den inre marknaden utmanas just nu av ett antal trender inom Europa. Vi har ett standardiseringsarbete som har gått i stå, mycket på grund av kommissionens syn, inte nya, men den synen är nu ett antal år gammal, att standarder är mer att betrakta som lagar än som frivilliga överenskommelser, vilket är grunden egentligen för standardarbete. Vi ser att kommissionen med språngbräda i IoT och cybersäkerhet och annat som trendar just nu har en tendens att vilja gå tillbaks till någonting som vi höll på med på 90-talet. När lagstiftarna skrev detaljerade krav om att en maskin får inte bullra mer än så här. Eller en teknisk lösning för att en svarv ska vara säker innebär att den ska vara insatt i en bur. Vi vill inte tillbaks dit. Det är fel väg att gå. Jag har sagt det och jag säger det en gång till. Det är stort fokus på de nya teknologierna. Och det är stor osäkerhet bland lagstiftare, bland köpare, bland allmänheten. Vad innebär den här nya, de uppkopplade maskinerna, robotisering, AI, cybersäkerhet? Kommer vi ha säkra produkter även i framtiden som vi kan lita på? Och just lita på är det viktigaste för våra medlemmar. Att man har kunder som litar på att deras produkter är säkra. Annars köper man dem inte. Och sen har vi även en liten detalj som heter NLF, och det är det så kallade varupaketet eller New Legislative Framework, som är ett ramverk för hur nya direktiv ska utformas. Tidigare kunde varje enhet inom kommissionen skriva en fri text varenda gång man gjorde ett nytt direktiv. Så är inte fallet längre, utan de måste följa en mall. Och den här mallen kan man säga är NLF eller varupaketet. Och man har nu överlätt, det är 10 år gammalt nu, och man har nu därför inlett en översyn av det paketet. Den här bilden är ett försök att illustrera att det här med revidering av direktiv och framförallt revidering av maskindirektivet är en lång process.
Som ni ser sträcker sig tidsaxeln från maj 2018 fram till juni 2021. Och vad som har hänt då är att man inledde översynen med att göra en enkel undersökning i maj 2018 för att liksom, hur ska vi göra det här? Och då kom man fram till att ja, direktivet har varit bra, det har uppfyllt sina funktioner, det har levererat säkra maskiner på marknaden. Det har säkerställt att vi har en inre marknad för maskiner. Och det har helt enkelt, det har ju även gynnat konkurrenskraften hos den europeiska maskinindustrin, för att de har vetat vad de har haft en stor hemmamarknad, de har kunnat ta de här produkterna även till andra regioner i världen. Men enligt formens alla regler så ska man då var tionde år se över direktiven. Och därför inledde kommissionen en stor konsekvensutredning i juni 2019 som gjordes med hjälp av ett antal konsultbolag. Ni ser rapporten i grön bakgrund. Impact Assessment Study on the Revision of Directive 2006/42/EC on Machinery heter den. Och finns tillgänglig på nätet. Och den är väl ungefär 600 sidor lång. Och bygger då på ett stort antal djupintervjuer, ett stort antal studier och ni ser kapitelindelningen här. Och den ligger då till grund för kommissionens slutsatser om vad som behöver göras och vilka alternativ man har att välja. Den var färdig hösten 2020. När en sån här rapport från konsulterna är färdig så är inte jobbet slut, utan då vidtar kommissionens arbete. Då ska kommissionen själv bedöma konsulternas arbete. Vad ska man ta fasta på, vad kanske inte är så värdefullt för lagstiftningen. Och det resulterade i att man vid kommissionens stående maskinarbetsgrupp heter den. EC Machinery Working Group Meeting den 9-10 november 2020 kunde lägga fram ett antal idéer om hur direktivet skulle revideras, ska revideras. Och på det mötet fanns även industrin med, representerad genom teknikföretagen var inte med på mötet, men vi var representerade genom vår branschorganisation i Bryssel, Orgalim. Och det satt även en del sektorskommittéer, det vill säga alla trucktillverkare i Europa har en egen organisation och de satt med runt bordet och ett antal andra. Och sen ventilerade man det där, industrin fick möjlighet att komma in med sista slutkommentarer. Industrin har varit aktiv under hela tiden från maj 2018. Men nu öppnades dörren liksom för de sista slutkommentarerna här på det som kommissionen presenterade. Och därefter vidtog det så kallade förankringsarbetet i Council of Commissioners, det vill säga ett internt förankringsarbete, för ett generaldirektorat kan inte sitta och hitta på själva. De måste förankra det här med de övriga generaldirektoraten så att man inte ser att man påverkar konkurrenskraft eller man påverkar miljön för mycket eller ja, det finns ett antal olika aspekter. Och när det jobbet var slut så den 21 april i år 2021 kom ett förslag från kommissionen på en ny europeisk maskinförordning, mina herrar, de här maskinförordningen. Så vi går från direktiv till maskinförordning. Och vad som pågår nu är alltså den process som startades i och med att kommissionen presenterade sitt förslag, nämligen att rådet, det vill säga länderna, håller på att mejsla fram sina åsikter om det här förslaget. Och parallellt med det så pågår även ett arbete inom parlamentet där de europeiska parlamentarikerna tittar på förslaget och utifrån sina politiska bedömningar och tillhörigheter drar sina slutsatser och ska komma fram till en egen rapport och en egen bedömning. Och i slutändan ska de här tre enheterna då enas i den så kallade trialogen. Parlamentet, rådet och kommissionen. De stora förändringarna i förslaget är en hel del om
jag går inte på djupet av det här. Ni får läsa presentationen sen efteråt. Den kommer läggas ut parallellt. Men modifiering och ombyggnationer är en aspekt. Högriskmaskiner flyttas till bilaga 1. De var tidigare bilaga 4. Som vi sa, det blir ett förordning istället för direktiv. Det innebär att det införs likadant. Det får inte göras några nationella. Lagtexten gäller rakt av när den fastställs i likadant i alla länder. Det tycker vi är jättebra. För det ger minsta möjliga utrymme för avvikelser. Vad vi inte tycker om är att kommissionen har lanserat en idé om att när standarder inte kommer fram som behövs, så ska de få en möjlighet, rättighet att lägga fram så kallade tekniska specifikationer för att få saker och ting att fungera. Det är fel väg att gå. Det har vi redan uttryckt tydligt när vi gjorde vårt pressmeddelande om det här, när förslaget presenterades. Dokumentation och bruksanvisningar ska tillåtas i digitalt format. Men om kunden begär det så ska man fortfarande kunna leverera det på papper. Det här tycker vi är jättebra. Det sparar mycket pengar och problem åt våra medlemsföretag. Och sen är det en hel del som är kopplat då till AI-aspekten. Det var nämligen så att samtidigt som man la maskindirektivet så la man EU:s första lagstiftning om etisk AI. Och det handlar då om hur företag ska kunna få använda AI i sina produkter. Medan maskindirektivet kommer tala om hur AI ska integreras. Så AI-förslaget sätter krav på själva AI och maskindirektivet talar om hur AI integreras på ett säkert sätt i maskinen. Vi jobbar för fulla muggar med det här nu på alla kanaler och sänder på alla vidder och bredder vi kan. Och jag har försökt att visa här några av de samarbeten som vi sitter i och som vi verkar via. Vi finns som sagt var i Stockholm och över hela landet. Och huvudarbetet av vad det gäller maskindirektivet, det har sedan 2018 gjorts i våran tekniska kommitté. Som är ett antal av våra stora och små medlemsföretag som har engagerat sig i frågan. Och varit med och bidragit till vad teknikföretagen har tyckt och tänkt om det här under hela vägen fram till nu. Det är en öppen kommitté och ni får gärna ta kontakt med oss om ni vill ha mer information om vad vi gör där och hur det fungerar. Vi verkar direkt mot regeringen och departementet, arbetsmarknadsdepartementet är det som äger maskindirektivet. Och vi verkar även genom Svenskt Näringsliv som i sin tur är medlem av Business Europe på Europanivå. Teknikföretagen själva är dessutom medlem i 2 Europaorganisationer. 3 om sanningen ska fram. Den ena är CEMET, det är vår arbetsgivargren. Och den andra är Orgalim som är vår, ska man säga, näringspolitiska gren i Bryssel. 2 skilda organisationer med lite olika perspektiv. CEMET har arbetsgivarnas perspektiv. Orgalim har mer produkterna, företagens konkurrenskraftsbild. Och det stora arbetet har gjorts via Orgalim kan man säga fram till nu. Men vi ska inte, vi samarbetar nära med, jag står här själv idag men jag har haft väldigt bra uppbackning av våra arbetsmiljöexperter på arbetsgivarservice-delen. Vi har lämnat in ett remissvar till arbetsmarknadsdepartementet. Det gick väldigt fort. Vi hade 2 veckor på oss från att förslaget presenterades av kommissionen till att arbetsmarknadsdepartementet skulle ha in sitt svar. Remissvaret går att läsa på våra hemsidor. Det fokuserar på ett antal moment i förslaget. Vi har hållit oss på en väldigt övergripande nivå just nu utan att gå in på detaljer i texter och så vidare och skrivningar. Utan det handlar om våra medlemmars konkurrenskraft. Det handlar om compliance cost. Det handlar om arbetsmiljöperspektivet på förslaget. Och det handlar om
globaliseringens effekter kan man säga. Hur samverkar maskindirektivet och globaliseringen och internationella värdekedjor? Läs det gärna och hoppas ni kan ansluta er till våra perspektiv på det här, för att det gick rätt snabbt. Nu kommer vi till sista bilden. Det är den mest spännande bilden kanske. Vad händer framöver? För det är inte slut nu. Det som nu börjar, det politiska spelet i Bryssel, den politiska processen. Spel är väl fel ord att välja. Men den politiska processen tar vid nu. Och det innebär då, som jag sa, att de här tre enheterna ska komma överens. Och det förväntas ta upp till 1-2 års tid. Så vi är framme någon gång i juni nästa år, eller juni 2022, eller sent tidigt 2023. Kanske de kan nå en överenskommelse till december 2022 någon gång. Och när de har nått en överenskommelse och är nöjda med den text som man har kommit fram till, då fastställs det här som lag, publiceras av kommissionen, och kommissionen beslutar även i samband med det om en övergångsperiod, det vill säga en period där det nya direktivet och det gamla löper parallellt. Och vi har bett om 36 månader, har jag från industrins sida. Det är tveksamt om vi får så lång tid på oss. Det finns de som vill ha 4 år till och med. Men, ja. Och sen så det finns ett antal, Orgalin pekar ut ett antal huvudutmaningar längst ner. Det var allt från oss. Har ni frågor eller vill veta mer, kontakta oss gärna eller besök vår webb. Tack för er uppmärksamhet och på återseende.